Lektion 26. Klockan. Årstider. Hur mycket är klockan? Klockan är 1. Klockan är 2. Klockan är 3. Klockan är 4:05. Klockan är 5:10. Klockan är 6:15. Klockan är 7:20. Klockan är 7:30. Klockan är 8:20. Klockan är 9:15. Klockan är 10:15. Klockan är 11:55. Hur ser din vecka ut? Vad gör du den här veckan? På måndag, på tisdag, på onsdag, på torsdag, på fredag, på lördag, på söndag. Jag jobbar på vardagar och är ledig på helgen. Morgon, förmiddag, lunch, eftermiddag, kväll, natt, midnatt. På vintern åker jag skidor. Jag tycker om snö. På våren cyklar jag. Jag tycker om att träna. På sommaren badar jag i havet. Jag tycker om att sola. På hösten plockar jag bär och svamp. Jag tycker om att vara i naturen.